hälsa alla välkomna. Speciellt Anna då, som ska försöka ge en bild av Inlandsbanan och inlandet och hur det är och här och vad vi behöver och vad vi kan då. Så jag börjar med en kort presentation av Inlandsbanan och sen kommer jag vara lönsam. Och där att komplettera när det finns behov ifrån näringslivet att kunna komplettera. Och Inlandsbanan och Tvärbanan har sin vinkel. Det är klart att Inlandsbanan och Tvärbanan där godset i fokus kan finnas möjligheter med god med persontrafik där. När det gäller kusten så är det ju väldigt mycket både och. Både godset och sen persontrafik. Positivt initiativ att vi får visa upp Inlandsbanan och att vi får visa upp för infrastrukturministern att det här är någonting att satsa på. Men ni har stora krav. Nej, inte har vi så stora krav. Vi vill att Inlandsbanan ska fungera. Varför då? Därför det är en viktig näring för både turister, det är viktigt för godstrafik och det ska vara ett komplement till godstrafiken. Vad betyder det för bygden då annars? Ja, för bygden betyder det oerhört mycket att vi har Inlandsbanan och den turistströmning vi har med den. Jag tycker att ni får något gehör där hos infrastrukturministern. Jag tyckte hon var väldigt lyhörd, men som politiker kan du ju inte lova någonting utan du får ta till dig åsikter och synpunkter. Och sen är det ju, får de ju prioritera. Mm. Det är mycket pengar det handlar om. Det är mycket pengar det handlar om, men vi får hoppas på det bästa. Om vi får någonting ska vi ju vara glada.